Jag heter Henrik Jönsson och jag har idag begett mig ut i vinterstormen. Året 2018 lider mot sitt slut och jag vill därför ta tillfället i akt att med hjälp av en serie tillbakablickar försöka uttyda vilka övergripande teman som definierar vår tidsanda och med detta som resonansbotten resonera kring vad framtiden kan tänkas bära i sitt sköte. Jag vill också göra några personliga utfästelser för 2019. Först och främst vill jag rikta ett djupt tack till alla er som valt att stötta min videoproduktion via Swish, Patreon och Paypal. Varje film jag gör tar ungefär 20 timmar att producera och att göra en aktuell ny film varenda vecka under hela 2018 hade varit helt omöjligt utan ert stöd. Jag är ärligen djupt rörd över den generösa välvilja och det uppmuntrande stöd som visats mig och vill rikta ett stort tack till alla nya vänner och supporters av mitt arbete. Jag kommer att göra mitt yttersta för att fortsätta bedriva min oberoende folkbildning. Under 2019 har jag som ambition att fördjupa relationen med er som lyssnar och kommer att ta emot frågor om olika ämnen och besvara dessa återkommande i videoformat. Det är min förhoppning att detta kan växa till ett konstruktivt komplement till mina kommenterande och mer analytiska videos. Har du en fråga du vill ställa är du välkommen att skriva i kommentarsfältet. Ett nyckelord som med fog kan användas för att beskriva 2018 är turbulens. Turbulens är ett brett begrepp som bär konnotationer av oförutsägbarhet och instabilitet. Turbulensen vi nu upplever är ett väntat resultat av ett större paradigmskifte där vertikala industriella maktstrukturer genom kommunikationsteknologi och mjukvara i tilltagande omfattning görs obsoleta. Reaktionen på detta skifte är kanske tydligast hos de etablerade medierna, vars självförsvar oreflekterat uttrycks genom en tilltagande demokratisk vårdslöshet. I vad som framstår vara den rådande medieordningens slutakt anammar de etablerade medierna demokratiskt bekymmersamma metoder. Man äger inte längre den huvudsakliga samhällsberättelsen och griper nu, tillsammans med det politiska etablissemanget, lagen som redskap. Man vill, trots skarpt fallande tittarstöd, permanenta SVT:s försörjning genom skattefinansiering. Man söker etablera en statsfinansierad mediekartell med syfte att motverka oönskade narrativ. Man vill ändra grundlagen så att endast godkända journalister får tillträde till viss information. Man vill handgripligen styra vilken information söktjänster som Google tillåts visa. Och det mesta sköts på abstrakta fiender som ryssar och nationalister. Krig är fred, okunnighet är styrka. Notera hur Expressens chefredaktör Thomas Mattsson med inte helt subtil härskarteknik bemöter mig när jag ifrågasätter rimligheten i den politiska frisering av Google som han efterfrågar. Inte någon seriös debattör håller med. Här har vi uppdelningen. Jag blir passivt inkluderad i ett odefinierat, icke-seriöst kollektiv på grund av att jag ifrågasätter Mattssons linje. Sen flyttar han fokus från censur till frågan om upphovsrätt, vilket inte är frågan som jag lyfter. Ytterst så vänder han det hela till ett försvar för demokratin och belyser paternalistiskt hur detta även gäller mig själv. Google måste ju få förfoga över sina plattformar som du med dina. Ja du. Tills någon refererar till något oönskat då, och ni vill ha det osynliggjort, Mattsson. Den desperat genomförda skattefinansieringen av public service utgör ett annat exempel på hur hemmablinda journalister och visionslösa politiker vallhänt och kontraproduktivt försöker försvara den etablerade ordningen mot den digitala turbulensen. I allmänhetens tjänst, underhållning med kvalitet, granskning, nyheter som är oberoende, vi ska kunna lita på oss. Det är en gammal relik det här som är bildat efter kriget, va? Men det är också världens bästa moderna affärsidé. Men det hela vänds istället till en pregnant illustration av en oöverstiglig generationsklyfta när Smedjan-poddens svalt krispiga Blanche Jarn med pudelns kärna krossar hela mediaglashuset. En bra affärsidé brukar annars normalt karaktäriseras av att man inte måste tvinga personer att betala för den. Som om det inte räckte med ett medieetablissemang i upplösningstillstånd var det även valår 2018. I ett digitaliserat samhälle som präglas av tilltagande social, ekonomisk och ideologisk rörlighet framstår den politiska klassens allt desperatare försök att styra debatten som bäst som löjeväckande, som värst som sövande.
Men om du nu är så bekymrad över kvinnorna, Åkesson, varför vill du försämra löntagarnas ställning på arbetsmarknaden? Här skrattar studiopubliken åt statsministerns misslyckade försök att flytta frågan. Publiken hånskrattar åt statsministern i direktsänd TV. Önskan att flytta samtalet till bekanta höger-vänster-konflikter alla kalla kriget misslyckades att engagera, trots att LO tog ifrån tårna och morrade att högern ville avskaffa arbetsmarknaden. Jag har därför gjort en liten gestaltning av hur jag föreställer mig mötet mellan LOs kommunikationsavdelning och mediaproduktionsbolaget bakom filmen. Okej, LO. Hit med era starkaste argument så gör vi en grym film och så vinner vi valet åt det. Ja, argument och argument. Ja, hur menar du nu? Alltså, ni har väl några typ argument för er sak? Så, vi har en betydande oro och den oron vill vi gärna ta fasta på. Så du menar om någon är orolig över att det blir mer som en Mad Max-värld typ med en borgerlig regering så lyfter vi det som tänk om det blir så här tokigt typ. Ja, precis. Lite mer subtilt. Så kan vi säga att de vill avskaffa arbetsmarknaden. Moderaterna kommer fördärva hela arbetsmarknaden och kommer sätta arbetsmarknaden helt ur spel. Vad betyder detta ens? Försöken att mediaträna partiföreträdarna och förse dem med fokusgruppade soundbites för att mota Twitter i grind fungerade inte heller speciellt bra. 2016 om 106 bilbränder i Malmö, det är fullständigt oacceptabelt. 2016 om angrepp mot polisen, fullständigt oacceptabelt. 2016 om mord, fullständigt oacceptabelt att vi har ett sådant klimat att människor tar sig rätten att mörda. 2017 om brottslighet, jag blir förbannad på riktigt. 2017 om gängmord, fullständigt oacceptabelt. 2017 om sexbrott, fullständigt bedrövligt och oacceptabelt. 2017 om brandattentat, detta är fullständigt oacceptabelt. 2017 om Afrika. Att människor säljs som slavar är oacceptabelt. 2018 om dödsskjutningar. Samhället kan aldrig acceptera detta. 2018 om bränderna i Göteborg. Jag blir förbannad på riktigt. Ett paradigmskifte röjer de maktens apostlar vilka med tilltagande frustration slåss för den verklighetsbild som legitimerar deras egna privilegier. Detta förklarar hur man rationaliserar kritik av samtalstonen med en allt vulgärare samtalston. Hur man kritiserar alarmism med en tilltagande alarmism och hur man försvarar det demokratiskt fria ordet genom rop på kontroll av det demokratiskt fria ordet. Direktörssponsrade neandertalhöger. Dessa figurer, groteskt obildade, härjar inte bara i sociala medier utan även på ledarsidor som en gång i tiden var ganska ansedda. Politruker som lyckas subtrahera från det mänskliga vetandet varje gång de skickar en tweet. En galopperande dumhet av det slag vi nu bevittnar. Renons på stil och värdighet har sällan skådats i svensk politik. Att utrikesminister Margot Wallström ber en kanadensisk klinisk psykolog krypa tillbaka under sin sten på grund av att han utmanar rådande moralordning bör betraktas som ett annat exempel på det turbulenta paradigmskiftets tilltagande friktionsnivåer. But it's not what the evidence suggests. Okay. We don't agree on that. I ljuset av en situation där etablissemangets karta sedan länge slutat matcha terrängen förskjuts fokus från en verklighet som framstår allt mer obegriplig mot symbolfrågor, semantik och känslor. Hela jorden håller på att ta slut och brinna upp på en gång för tillväxt. Inte mer tillväxt. Frågor om upprätthållandet av rättsstaten och samhällsekonomin förträngs och ersätts med moralmarkeringar och emotionella berättelser. Men det framstår även för en luttrad själ som mig som banbrytande cyniskt att kapitalisera på ett omyndigt barn för att kränga en bok och bygga upp ett företags varumärke. I synnerhet genom att manipulera en infantil publik med välplanerade emotionella budskap. Om inte...
Nämen, Dollarbabyn har kommit på besök. Hej Dollarbabyn! Vad säger du Dollarbabyn? Tar de dina grejer? Vem gör det? Staten? Dollarbabyn säger att skatt är stöld är en väldigt radikal position utav, men jag förstår. Titta på Dollarbabyns ögon. Ingen får sätta Dollarbabyn i hörnet. Den feniciske prinsen Kadmos lär enligt den grekiska gudasagan i okunskap ha sått draktänder i jorden, vilka växte upp till förgörelse och strid. Detta har kommit att kallas draksådd. Mycket tyder på att den kommande mandatperioden bär överhängande risk att präglas av denna typ av skörd. Frön som i okunskap har såtts under mycket lång tid ser inom kort ut att slå ut i full blom. En allvarlig lågkonjunktur framstår allt mer ofrånkomlig. De svenska hushållen är de mest överbelånade i hela EU. Fastighetsmarknaden är övervärderad på grund av en trasig bostadspolitik. Krediten har varit artificiellt billig sedan 2008. Skolan saknar 77 000 lärare över den kommande 4-årsperioden. Vården underbemannad. Arbetsmarknaden sönderreglerad. Och vi har ännu ingen regering. Oavsett vem som greppar tyglarna på ekipaget kommer resan att präglas av tilltagande turbulens. Min övergripande utfästelse är att 2019 kommer att bli de brustna illusionernas år. Men en förlorad illusion är också ett löfte om en ny möjlighet att skaffa sig nya perspektiv. Min uppmaning för 2019 blir därför: omfamna turbulensen, äg den, omslut den. Räds inte det nya. Att söka staga upp de åldrade strukturer Shivas dans redan dömt till undergång förlänger en onödig plåga. Ett hus som byggt stelt och hårt rämnar när jorden bävar. Och låt oss vara som barn. För mjukhet är storhet och hårdhet är intet. Människan föds mjuk och känslig men dör hårdnad och okänslig. Ett växande träd är böjligt och följsamt, men när det dör är det torrt och hårt. Hårdhet och fasthållande är dödens följeslagare. Det mjukt följsamma medvetandet är ett uttryck för liv och utveckling. Det som hårt blivit kan aldrig segra. Var mjuk och följsam i en tid präglad av hårdhet och motstånd, men var inte dumdristig. Ett vassstrå böjer sig i stormen men reser sig ständigt och på nytt till sin fulla höjd. Nedslås inte utan bär förvissningen att även det djupaste stormvrål upphör när dess lungor är uttömda och vad som inte lät sig brytas kommer att segra. Jag heter Henrik Jönsson. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat på mig under 2018. Jag tillönskar er alla välgång och hälsa för 2019.